Oh, presskonferensen presenteras av... Välkomna allesammans! Diamonds Ring the Sky har idag kallats till presskonferens. Med oss har vi Jim Jim, Al och Gunnar! Alltså, vi vill börja tacka alla samtliga som har kommit hit idag. Ja, och anledningen till att vi har kallat till presskonferens just idag är... för att vi vill presentera vår nya bandmedlem, Little Timmy Firebugs! Här presenterar vi han med vår bandtröja. Välkommen gänget! Tackar. Grå? Nej, det är fel. Fan! Tidigare. Ja, han kommer ju fylla ut på ytor som vi tidigare fått lämna tomma. Så det är bra. Känner ni att ni kommer ha mer kraft framåt? Alltså han spelar ju jävligt bra med backlinen. Vi kommer att se oss ett bättre spel överlag. Har ni inte heller rädd för att gå på solaräder eller sticka ut när det behövs? Alltså har vi någon som kan stå ut hela tiden och fortfarande leverera och ta ner träden? Är hungrig för mer? Det är ju skitbra. Ja, vi är glada över den här värvningen. Han kommer vara med i truppen direkt nu när vår säsongen drar igång. Kan vi få höra vad du själv känner lite till mig? Ja, alltså han är så jävla glad med att vara med nu. Det är fan. Han passar så jävla bra in i gänget och han har visat framsteg. Ja, på repen helt enkelt. Alltså vi tycker det är viktigt att det funkar på scen, lika så utanför scen. Det. Och vad känner du för det lite till mig? Han är så nervös över hur fansen ska ta emot honom. Men vi är säkra på att vi har tagit rätt beslut och att det här kommer bli en hejdundrande succé. Om Little Tim ändå kunde få svara på en fråga själv. Ja, det vet jag att han mer gärna skulle göra. Det... Men okej, okay. Hur tror du att Diamonds Ring the Sky kommer utvecklas med dig i bandet? Ja, vi kommer snart släppa vårt första album, så det kommer bli ganska spännande att se vad vi gör med det. Och vi kommer försöka spela live så mycket som möjligt för att presentera vår nya medlem och ja, promota skivan liksom. Kan jag gå? Ja, vi hoppas och tror att vi har en väldigt ljus framtid framöver. Det ska bli spännande att se allting fortlöper från vart vi är nu. Ja. Men alltså vadå? Nu går ju lite timme. Ja, alltså du ser ju hur jävla taggad killen är. Ja, alltså han kan inte hålla sig ifrån och vara salig i tarren och rockad oss. Men ni klara nu eller? Har ni inget mer? Vadå är inget mer? Din morsa är inget mer. Ja, vadå är inget mer? För fan guld av oss. Det är fan guldpalmen nästa. Ja, det är ett filmpris för övrigt. Men fan, vi skiter. Ni är så jävla dåliga. Fan, gör fan. Går han bara? Jävla, fan. Fan, går ni bara? Illa. Men fan gör så? Inte och det är så jävla totalt oprofessionellt. Fan! Men duscha då? Duscha? Men vad fan tog Little Timmy där? Gick han? Ja, han väntar nog i duschen. Kom Gunnar, så går vi. Jaha. Så satt man här själv. Igen. Ingen förstår hur dåligt jag var.